dollar, dollar is what I need. Say I need dollar. Avicii, vet ni vad det är? Nej. Det är en sån här ny svensk house-artist typ. Jag intervjuade honom på Ibiza. Okej. Okay. Och det blir så här 45 minuters fyllesamtal. Vi kan redigera ner till 3 minuter. Och det var inte så jävla roligt liksom. Kill your darlings. Vi spelar Swedish House med affärer istället. Vad såg ni dem igår? Nej, nej, vi missade dem. Vi kollade Axwell på Kallis. På. Det var sjukt grymt, eller? Ja, det var grymt. Jag såg dem på Ibiza för några veckor sedan. Tunt alltså. Har du varit på Ibiza? Nej. Åk. Det är det enda jag kan säga. Åk. Åk. Ja. Det är... Deras låt nu är One här. Ja. Tunn den är alltså. Den är så jävla bra. Så här sitter jag 5 timmar om dagen. Men du kan välja i princip vilken låt du vill. Du har... Ja, man har ett visst... Efter ett tag får man ett visst mandat. När folk på stationen börjar fatta att man kan någonting om musik. Kör jag. Million Style Superstar Year Mix av Benny of Sweden. Du får det på Energy, det är vi som ger dig hitsen nu. Du ska få Stromae alldeles strax. Nu däremot, en av de där låtarna som jag vet att ja, du kanske befinner dig på Gotland just nu som många andra gör. Har du garanterat hört den här på Burmeister eller vart du nu kan ha befunnit dig? Swedish House Mafia och Pharrell One på Energy. Och nu sänder du det? Ja, det är gratis. Ja, det är jävligt sjukt. Så... Är du nervös när du gör det där? Inte längre. Jag tror att det är säkert ungefär som du vet, första gången du gjorde en tatuering. Då var det ganska nervöst, eller hur? Nu har jag det i magen. Exakt, här, exakt. Jag vet, jag kan inte misslyckas. Nej, men exakt. Det är grej som det går bara inte. Det är precis, det, man vet det. Så här, du går in och bara, ja, nu ska jag sätta den här liksom. Ja. Och du tänker alltid, det här ska jag prata om först. Det här ska jag komma sen. Och men, nu gör vi det här liksom.